주당 24시간만 일하지만 자신이 워킹 푸어가 아니라는 걸 증명해 주겠답니다. Dus dit is je reguliere bruto salaris. Nou, hier staat toevallig vakantiegeld en op een normale strook staat die natuurlijk niet. Dan krijg je het loon voor de zorgverzekeringswet. Dat is zeg maar de wet die regelt dat je bij arbeidsongeschiktheid of werkeloosheid dat je doorbetaald blijft krijgen. Dit is dus je premie die je betaalt voor werkeloosheid. 7,1% over je bruto loon. Die wordt erbij opgeteld. Dan heb je je loon voor de loonheffing. Dus je betaalt hier loonbelasting over. Loon voor de loonheffing. Dan krijg je de loonheffing. Nou, die is in dit geval natuurlijk het bijzondere tarief plus het normale tarief. En want ik betaal dus ook extra loonheffing over. 기본급 외에도 별도 항목의 소득액이 참 많은데요. 세금 58만 원을 떼고 받은 총액이 우와 320만 원이나 됩니다. 근데 이게 전부가 아니라네요. Kijk, dit laatste ding, dat is arbeidskorting. Dat is voor je onderdrempel van je loon. Krijg je dus sowieso weer een deel van je loonbelasting krijg je weer terug. Nee, maar dan krijg je hem dus nog. Maar het is dus, de eerste schijf is 33%. Dat is de laagste loonbelastingschijf die toegepast wordt op je loon tot, ik geloof, €33.000. En over het eerste stuk wordt nog een keer een extra korting gegeven voor mensen met een heel laag inkomen. 연봉의 8%를 받을 수 있는 휴가비도 매월 적립됩니다. 1년에 한 번 최소 4주간의 휴가 기간과 함께 받습니다. 그리고 주말이나 야간에 일하면 40%의 초과 수당도 받을 수 있습니다. Maar stel, ik ga dus overuren werken, dan zit er een opslag op overuren. En dan verdien ik daarmee dus feitelijk meer dan wat een fulltimer voor die extra uren zou verdienen. En dat is gewoon een 50% opslag op die parttime overuren. En zo kom je dus uiteindelijk aan meer geld. Zo kan, met vergaderingen, avondvergaderingen, verdien ik mijn geld om gewoon rond te kunnen komen. 페이텔은 졸업 후에도 계속 시간제 근무를 할 생각입니다. 고위 직급에서도 시간제 노동자들이 늘고 있는 게 요즘 추세거든요. We also have part-time jobs in higher positions in the Netherlands. We're one of the few countries where part-time workers can also be found in managerial situations. Those people normally work 4 days a week instead of 5, but it is possible, and it is not in itself seen as low-graded work. Most part-time workers have a normal job with fixed hours, proper income and good social security. 여기는 복지국가 하면 제일 먼저 떠오르는 나라? 그렇습니다. 스웨덴입니다. 높은 세금에 질 좋은 복지 정책을 실천하면서도 높은 국제 경쟁력을 오랫동안 유지하고 있는 나라지요. 일을 하면 여러 가지 복지가 따라오기 때문에 스웨덴은 고용이 곧 복지가 되는 나라이기도 합니다. 예테보리는 스웨덴을 대표하는 자동차 볼보로 유명한 공업도시입니다. 한국의 울산을 연상케 하는 도시죠. 당연히 도시 인구 중 많은 수가 볼보 자동차의 직원입니다. 작업장 규모가 엄청나죠. 고용 직원만도 5,000명이라는데요. 이 중 1,700명에 가까운 노동자들이 2008년 구조조정으로 해고됐다가 복직한 사람들입니다. 당시 대량 해고 대상 노동자가 2,900명이었고 이 중 60%가량이 복직했다고 하는데요. 한국의 해고 노동자들과는 달리 해고부터 복직까지 불안하지도 고통스럽지도 않았답니다. Jag blev varslad december 2008
Jag var hemma då på ledighet då och fick fullt betalt. Och sen efter det kom jag ändå in på banan. Så jag blev återanställd på en gång där. Så jag gick 1 månad på a-kassan där gick jag hemma. Sammanlagt då. Ja, de valde att sluta på Volvo och med sin uppsägningslön så sen. Och där var ju arbetsbefriad så de hade möjlighet att kunna söka jobb någon annanstans och kunna liksom tjäna dubbla pengar om de hade fått jobb. Så uppsägningslön också? Ja. Ungefär 6 månader? Ja, 5-6 månader så. Jag blev återanställd 2010, maj 2010. Och min man blev förra året, 2011, augusti förra året. 듣다 보니 해고부터 재고용까지 정해진 규칙이 있는 것 같은데요. 오사 씨에게 더 자세한 얘기 들어볼까요? Och så där då öppnade han ett brev och där stod det då om du blev varslad då. Och i mitt brev stod det att jag skulle få gå på utbildning så att de hade som en liten ska man säga, reservstyrka ifall om att produktionen skulle gå upp. Då skulle de börja ta därifrån då. Jag hade den turen att få stanna kvar med 150 stycken och gå en utbildning som Volvo betalade från mars till december 2009. När du blir uppsagd så får du skriva på ett papper om du vill bli eller om du åberopar den paragrafen och vill bli anställd igen då. Och då är det ju, då tar man ju de som har varit anställda längst som får komma först in, om man säger. Fick grundlönen här, fick vi då. Då får man bara månadslönen om man säger. För sen när du jobbar så har du olika tillägg. Alla tilläggen blev du av med men du fick behålla din grundlön. 6-7 månader. 7 månader, eller 6-7 månader. Så att jag var tillbaka då. Men uppsägningstiden räknar man ju så att det var ju bara 2 veckor egentligen på pappret man var borta då. 2008년 오사 씨와 동료 노동자들을 대량 해고 사태 속에서 지켜준 건 고용보호법입니다. 이 법에 따르면 해고할 때는 last in, first out 이라고 불리는 규칙에 따라서 근속 연수가 제일 짧은 사람부터 해고해야 하고요. 해고돼도 9개월 동안은 재고용 우선권이 있어서 해고된 근로자를 우선적으로 고용해야 합니다. Om arbetsgivaren ensam avgör dem och kan alltid säga upp vid arbetsbrist. Men då har man också ett regelverk för återanställning. Så annars så skulle arbetsgivaren kunna säga att det finns arbetsbrist bara för att säga upp folk och sen kunna anställa vem de vill. 여기는 지난해 12월 폐쇄된 제약회사 연구소가 있었던 곳입니다. 이곳에선 150명의 석박사급 연구원이 해고됐습니다. 저희가 찾아간 건 문을 닫기에 한 달쯤 전이었는데요. 한 곳만 제외하곤 모든 연구실이 폐쇄된 상태였습니다. 유일하게 열려있는 연구실엔 한 명의 연구원만이 남아서 뒷정리를 하고 있었습니다. 예기치 않은 카메라의 등장에 멋쩍어하면서도 얼른 제약회사 연구원다운 포즈를 취해줬습니다. 농담까지 해가면서 말이죠. Jag brukar bli uppringd så fort det är någon som ska komma och filma eller fota. Eller? 여유를 잃지 않는 모습이 곧 실업자가 될 사람 같지 않지요? Nej, men först vill jag vara ledig och ut och resa lite grann. Och sen har jag planer på att starta en egen firma.
이런 곳에 혼자 남아서 실업자가 될 날짜를 기다리는 건 얼마나 괴로운 일일까요? 그런데 조심스러운 질문에 뜻밖의 대답이 돌아왔습니다. Överlevnadsutrustning, friluft, så här, när det kommer katastrofer så behöver man kunna skyddas mot sånt. Det är svårt att få pengar. Är man arbetslös kan man få inte pengar, men nu får jag pengar från AstraZeneca istället ett tag. 스웨덴에선 회사가 퇴직금을 지불하지 않습니다. 법적 의무도 없습니다. 대신 노동자들은 국가가 운영하는 사회보험을 통해서 보호받습니다. A-kassan, där är det ett tak som är på 18 700 kronor och sen ska du betala skatt på det. Men du kan inte få inkomstförsäkring om du inte betalar a-kassa. Så för att få den delen som då ger dig ett bättre, en större inkomst, då är det ända upp till 80% av din lön. 실업수당이나 실업보험은 직장을 잃은 사람이 다음 일자리를 찾을 때까지 국가가 보장하는 최소한의 생활보조금입니다. 일할 의지가 없는 사람은 국가도 돕지 않는다는 뜻이죠. 그래서 스웨덴법은 이곳 아스트라제네카 연구소처럼 100명 이상의 직원이 정리해고될 때는 최소 6개월 전에 공공직업 안내소에 알려야 한다고 정해놓고 있습니다. 해고자에게 새로운 일자리를 찾아주기 위해서인데요. 이곳에는 TRR 임시사무실이 설치돼 있었습니다. TRR이라 불리는 초과인력지원위원회는 노동조합과 공동 운영하는 재취업 지원 프로그램입니다. 매달 직원 월급의 0.3%씩 고용자 연합회가 내는 기금으로 운영됩니다. Här har företaget och klubbarna och de anställda tillsammans under det här året arrangerat 2 stycken arbetsmarknadsmässor. Man har bjudit in företag som kan tänkas vara intresserade av personer som har jobbat på AstraZeneca. Och det har varit en otrolig succé och redan har drygt 40% hittat nya anställningar av de här 80%. 프랑스 파리로 왔습니다. 모든 인간은 나면서부터 평등하고 자유롭다라는 이념 아래 국내 총생산의 30% 이상을 사회보험 분야에 투자한 최초의 OECD 회원국입니다. 덕분에 프랑스에서 사는 걸 감사하는 사람들이 많은 나라죠. 사과가 아주 잘 익었네요. 모하메드 씨의 손길이 분주합니다. 아빠를 최고로 하는 아들에게 하나라도 더 따먹이고 싶은 마음에서겠죠. 재주 많은 큰아들도 아빠에겐 기쁨이고 자랑입니다. 그런데 큰아들 방문 앞에 이건 다 뭘까요? Bah, c'est contre, je sais pas, pour manifester contre, des gens perdraient leur emploi, ce serait dommage. Enfin, Tu t'inquiètes un petit peu pour papa? un peu, oui. 엔조의 아빠가 일하는 곳은 뿌조 시트로엥 올네이 공장, 프랑스를 대표하는 자동차 회사입니다. 올네이 공장에서 근무하는 노동자는 현재 6천여 명. 그러나
이 많은 노동자가 2014년에는 모두 실업자가 될지도 모릅니다. 지난해 7월 회사 측이 2014년까지 공장을 폐쇄하겠다고 발표했거든요. 사실 공장 폐쇄와 관련된 소문은 훨씬 이전부터 떠돌던 얘기였습니다. 그게 지난해 7월 기정사실화된 거지요. Alors, si on perd notre emploi, après c'est Pôle emploi. Le gouvernement il essaie de lutter contre 3 millions de chômeurs, mais il y a encore 3 000 chômeurs encore en plus. Voilà. Après, la balle elle est dans leur camp. Ça fait 10 000 avec les sous-traitants et dans ce département qui est le plus pauvre et le plus sinistré de France, c'est scandaleux et c'est inadmissible et ils ont absolument raison de se battre. Donc se retrouver au chômage, donc c'est toucher autour de 700 € par mois. Donc oui, l'inquiétude elle est grande des salariés, elle est légitime parce qu'on ne peut pas accepter de perdre son emploi alors qu'on a tout donné dans cette usine-là. 회사 측이 밝힌 공장 폐쇄 이유는 두 가지입니다. 판매 실적 저조와 노동자들에 대한 과도한 사회보장 비율 지출 부담이 문제라는 거였습니다. L'assurance chômage, comme son nom l'indique, est une assurance. Vous avez les employés, les salariés qui cotisent obligatoirement pour pouvoir bénéficier de prestations, c'est-à-dire en clair d'une partie de leur salaire qui continuera à leur être versée si ils perdent leur emploi. Plus vous avez été longuement en emploi, plus vous serez protégé au sens où vous pourrez percevoir une partie de votre salaire pendant 2 ans. Quelles sont les conditions? C'est ça le plus important. Il faut avoir travaillé plus de 3 mois dans une entreprise et plus vous avez longtemps travaillé, plus vous serez longuement protégé.